Ja, vi är kvar på Camp Mocke, Camina Vill. Det militärläget som vi tog i samband med nyårs helgen. Börje Andersson, han ägnar sig åt att laga mat. Vi var väl allihop lite trötta på amerikansk 5-in-1 eller 1-in-5 kartonger. Så det här var väl ett utomordentligt bra initiativ. Och Stig Tomta Karlsson, han ägnar sig åt sömnad. Vår skräddarmästare som sydde in mängder av byxor. Inghammar och Grönlund ägnar sig åt att spela om varandra kongofranga. Och om jag inte missminner mig så efter en stund så gick Inghammar därifrån och Grönlund satt kvar och räknade pengar. Så förmodligen var väl Inghammar den som förlorade, i vart fall den gången. Patrulluppdrag tillhörde vardagen. Kanske inte så mycket för GRK-pluton som för infanteripluton. Grönlund på väg in för att kanske ta en pilsner eller en 7-up, vem vet. Vi gick vakt nere i Camina Vill där man hade hittat ett stort förråd som var fullt av tillhörigheter till FN. Mat och spannmål. Och detta skulle vaktas och vi blev för vår del uppvaktade. Var föremål för intresse och olika typer av uppvaktningar utan att gå in på några detaljer. Det kändes lite märkligt i början att stå där nere mitt inne i stan några flera kilometer från vår förläggning. Och vi var totalt ensamma och det här var i stort sett bara någon dag efter att vi hade med buller och bång övertagit kontrollen över Camina Vill. Men det var ett jobb som skulle göras och det gjorde vi. Här kommer en av pansarvagnarna med Tuvesson som fordonschef. Det handlar mest stadsmuskler som står här åt. De gjorde ett förnämligt jobb under dagarna kring nyår när vi intog och rensade Camina Vill. Här ställer man upp och visar upp sina maskiner och vapen för oss granatkastarpluton. Så vi fick tillfälle att övningsskjuta med deras kanoner. Och det var ju naturligtvis lite speciellt att få göra detta. De här pansarvagnarna deltog i striderna. De hade ett motto, ring så kommer vi. Mitov, Lukoka, Camina Vill, Camp Militär, Lubudje. Ja, de var med i princip överallt och gjorde naturligtvis väldigt god nytta. Tillsammans med våra KP-bilar. Man får inte förglömma dessa gamla Scania Vabis och Volvo-fordon. Några dagar efter nyår, om lördagen var det direkt efter nyår, så fick vi order att ge oss ut tidigt imorgon på en patrull. Ner till en by som heter Luigi. Där skulle finnas gendarmer och vår uppgift var att avväpna dem. Och här kommer vi som en söndagsskoleförsamling och marscherar in och pekar och vinkar och ja, kommer i högsta hugg i vanlig ordning. Ja, vi hittade så småningom några stycken förskrämda gendarmer, men de var inte så många. Och det enda vi liksom kunde göra med dem, det var att ta av dem vapnen. Och vi tog från dem uniformerna. Och så skickades de hem. De blev naturligtvis för alldeles förskräckta när de här stora pansarpolerna dånade in. Men allting avlöpte lugnt och fredligt. Och de var glada att slippa det här. De var inte så många, de hade inte mycket att sätta emot, de var dåligt utbildade, de var dåligt motiverade. Så de var närmast tacksamma att någon kom och gjorde slut på det hela, att de fick återvända hem till sina hembygder. Det var, där har vi överstelöjtnanten,
han, ja, det här mannen ska vi inte nämna ens. Han har kamera, han har kortfodral, handgranater. Fredman igen och hans adjutant. Där är han med handgranaterna. Och kanonfotografen, det vill säga jag själv. Och ja, det var en samling vapen och kläder. Den här stackars mannen, tror jag, när han försökte knyta sina skor så upptäcktes det av vår plutonchef, som snabbt såg till att han blev av med skosnörerna. Jag förstod aldrig finessen, men så var det. Roland Isaksson, Tuvesson och dessa förstämda gendarmer, som närmast var med ursäkt för att de hade stått i vägen. De tillhörde den högsta hövdingen där, Kasong Onyembo. Det var hans personliga bataljon det här. De hade då flytt från Kaminaville på nyårsafton och slagit sig ner i den här byn. Och nu blev de hemskickade. Vapnen vi tog var ju en salig blandning av gamla Husqvarna Mausrar till elefantbössor. Inte särskilt bra stridsdugliga vapen, men de hade naturligtvis kunnat ställa till det väldigt allvarligt. Vi till och med plockade upp styckvisa patroner för att det inte skulle finnas någonting kvar. Sen glada ihågen så trodde vi att nu skulle vi åka hem, nu var den här patrullen över. Men så var det inte, utan överstelöjtnanten hade fått klart för sig att det fanns ytterligare en by ett par tre mil längre söderut, en missionsstation, Loveri, och där skulle det uppenbarligen finnas gott om gendarmer. Vi var 50 stycken och vi lastade upp i KP-bilar och på lastbilar och drog iväg. Och så småningom donade vi rakt in på en stor uppställningsplats där det stod 800 gendarmer uppställda, som väl var utan vapen. Det var lördag och de skulle få lön. Och vi bytte lön mot, de fick sin lön mot gevär. Så vi samlade ihop en 5000 bössor. Det var en dramatisk övning som avlöpte väldigt väl. Det var väl en av de få avväpningarna i historien som har skett utan att ett enda skott har lossats. Hemma på Camp Mocke igen. Exercis skulle det helt plötsligt vara, och så övningar, lite spring och språng. Jag ägnade mig åt att fotografera. Granatkastarna skulle grupperas. Förmodligen var det något större högre befäl som skulle inspektera oss. Erik Andersson rubbade mig inte så lätt. Han tog det ganska kallt. Här är vi hemma igen på Kaminabasen i Lundby. Och det är väldigt mycket djungel. Vi ska nämligen flytta från 159 till 161. Och det var en sträcka på 10 meter. Krävde väsentliga insatser med motorsåg och yxor för att få lite ordning så vi kom in. Vi hade god hjälp av grabbarna i plutonen med detta jobb. Erik Andersson var förmodligen trädgårdsmästare. Han gick omkring och såg ut och hade behagligt. Vi flyttade till 161, det var ungefär 10 meters förflyttning. Men en väldigt stor arbetsinsats. Djungeln hade på kort tid tagit över den delen av hus och trädgård. Även Ingehammar ägnar sig åt att skära ner blad på de här stora kaktusarna. Och Erik, han kämpade med sin tänder, en anerös skar också. Roland Isaksson hade för en gång skulle en rynka i pannan. Det var väldigt sällsynt. Han var lugn och cool hela tiden. Men här hade han en rynka. Och här har jag gett mig på skogen. Av någon under anledning så skulle vi göra armhävningar helt plötsligt, och Fredin gör inga armhävningar, han gör höftefäst mitt i bilden där strax till vänster. Och skulle vi hälsa liggande. Det är, man blir imponerad över kreativiteten. Och sen var väl den övningen över, och så var det då dags för den sedvanliga uppställningen, avlämningen. I det här fallet så var det väl frågan om att vi skulle ut och övningsskjuta. En uppvisningsskjutning för något av de andra förbanden.
Och jag tror att här sköter vi nog med instickspiper i tolvorna. Det är ganska roligt att se Lindblad här om en stund när det skjuts verkanseld. Ganska små granater. Icke desto mindre metoden var densamma. Ja, och allting var ju mycket kortare. Här eldar han på som bara 17. Man tror knappt att granaten har kommit ut, men det har de gjort. Och så blir det lite puffar i, inte horisonten utan något hundratal meter bort. Det var ju inga avstånd på de vapen. Vi tackade för oss och de här killarna vid vakten tackade för vår insats. Och det här är ett avsnitt av den här filmen som handlar om flygplatsen, flygplan, J29 tunnan, de amerikanska planen från Etiopien som också fanns på basen. Det var ganska roligt att se formationsflygningen, hur olika det var. Och sen hade vi han gymnastikmästaren, Arnerös. Han klättrade som en galning för att få upp en radioantenn. Och om jag minns rätt så lyckades han ganska bra med det. Det var för att vi skulle kunna lyssna på Sydafrikas radio och vad de heter, BBC. Han är spänstig killen och kommer ner. Jag hade för min egen del slagit ihjäl med halvvägs ner. Våra boys som städade och tvättade åt oss. Väldigt bekvämt. Duktiga. Sen var det ju en möjlighet att filma kvällstid. Fantastiska solnedgångar. Det här är en filmsekvens där man tog en bild var 20 sekunder ungefär. Så sen när man kör fram det så ser man liksom hur molnen förflyttar sig och solen sakteliga går ner. Det var ju inga långa solnedgångar sådana som vi kan ha i Sverige, utan här var det ju från dagsljus till kolsvart på 20-25 minuter. Den här dagen är ju någon gång i slutet av januari, mitten av januari. Vi skulle få besök av höga befäl, officerare från fosterlandet som skulle komma hälsa på oss och även dela ut medaljer till några välkända killar. De kom i lite olika plan och något av dem fick skott utav J29. Jag var uppe på taket på flygplatsbyggnaden. Här kommer den här DC-3an tror jag det var med de här höga befälen. Och det var väldigt mycket uppställning och kanske lite kommandon, lite stick och gå för att allting skulle bli som befälen har tänkt.